tokere smo e bochemtes nalval pai kageda oles lit lokal historia momlo da herferoge komeval sanesent bonen herbetes net traktonokes. Under andra världskriget så var Östersjön en otroligt viktig plats för tyskarna. Det var en hållplats för tyska krigsskepp. Folk blev torturerade och bankade och misshandlade varenda dag. Tror man när jag säger det. Det här var onde satans jävla. Se här då. Fortune and glory, kid. Du vet hva vi må gjøre, ikke sant? Beach.